God morgon och välkomna till det här webbinariet från Myndigheten för yrkeshögskolan. Jag heter Mikael Andersson och är projektledare för projektet Distansstöd vid Myndigheten för yrkeshögskolan. Temat för dagens webbinarium är arbetslivets medverkan, viktigare än någonsin. Och jag återkommer strax kring att göra en liten presentation av det här temat, men först lite praktiska detaljer. Det här som ni är med i nu är ett Zoom-webinar, vilket gör att ni som åskådare inte kan dela ljud och bild, utan den möjligheten som ni har, och den tycker jag verkligen ni ska utnyttja, att ställa frågor och lämna kommentarer, det gör ni i den Q&A-funktion som finns längst ner här i Zoom-fönstret. Så skriv gärna frågor till de medverkande eller kommentarer, så fångar jag upp dem sen under det här samtalet. Som ni ser så teckenspråkstolkar vi det här webbinariet precis som alla andra. Vi spelar också in det här webbinariet och en textad version av webbinariet kommer att ligga upp om ungefär en vecka på myndighetens hemsida och på myndighetens YouTube-kanal. Det vi också har börjat göra, som jag vill slå ett slag för, det är att direkt efter det här webbinariet är slut så kommer vi att öppna ett eftersnack där det finns möjlighet att prata lite mer om det som har varit innehållet i det här webbinariet. Så ta chansen att få vara med och prata lite med andra om just det här som innehållet har varit. Vi kommer att lägga ut länken till webbinariet i chatten här när webbinariet är slut, och ni har också fått länken till eftersnacket i det här mejlet som ni fick med länken till det här, det som vi gör just nu. Men med det så ska inte jag ta mer tid till att prata om de praktiska detaljerna, utan vi ska gå över till temat för dagen som är arbetslivets medverkan. Och som alla känner till så är ju arbetslivets medverkan och samarbetet mellan anordnare och arbetslivet är ju en av kärnorna i de utbildningar som vi håller på med. Men idag tänkte vi vidga perspektivet lite grann och inte bara prata om det som just nu kanske uppehåller många tankar, nämligen hur ska vi få till det här med LIA-platser och hur kan arbetslivet medverka, utan just den här situationen vi är i nu med pandemin innebär så väldigt många saker i relationen mellan arbetslivet och anordnarna. Så att vi ska försöka vidga perspektivet och titta lite framåt vad det här kan innebära för våra utbildningar och hur samarbetet mellan utbildningsanordnare och arbetslivet kan gå till. Och med oss har vi två stycken gäster, och jag tänkte faktiskt göra så att jag lämnar över och ljud och bild och hälsar välkommen till den första medverkande som också får presentera sig själv, och det är Erland Olbers som är utredare på myndigheten. Med det så kan du slå på ljud och bild, Erland. Så hälsar jag dig välkommen. Jättebra, då ska det bli spännande att höra dig, Erland, så att jag slår av min kamera och mitt ljud så lämnar jag över till dig. Tack. Då ska jag gå och dela en... Ja. Jag skulle vilja börja med att... Internet att fungera. Kan någon hjälpa mig att ta fram nästa bild? Det kan jag göra, så att jag gör så här då. Ja, gör så, för den stannade där. Ja, jag gör så här. Jag ber om tillåtelse att få... Om du ger mig tillåtelse där, vad ska jag stega fram det här? Ja, tack snälla. Så. Då stegar jag fram den. Så ja. Jag skulle vilja använda en uttryck som också säger så här, som är en del av dagens tema, att arbetslivet viktigare än någonsin för yrkeshögskolan. Men vill också, om vi tar fram nästa mening, säga så här, att yrkeshögskolan är viktigare än någonsin för arbetslivet. Jag heter Erland Olbers, jobbar som utredare på enheten för kvalitetsgranskning. Vi är ett antal
utredare som under det här året har jobbat mycket tillsammans med er utbildningsanordnare och utbildningsledare i det som rör kvalitetsgranskningen av utbildningarna. Vi har besökt er i fördjupade kvalitetsgranskningar. Vi har intervjuat er med i fördjupade kvalitetsgranskningar. Vi har mött er och intervjuat er angående uppföljande kvalitetsgranskningar. Det står utom allt tvivel att ni har gjort ett fantastiskt arbete detta året. Ni har, liksom Mikael antydde i början här, haft två stora utmaningar att ta er an i era uppdrag. Den ena är för alla er som har bedrivit platsbundna utbildningar att på något sätt lyckas föra dem till en distansutbildning. Och det andra är ju de utmaningar som har ställts inför det som rör lärande i arbete. Där stora förändringar har skett, där stora organisationer har behövt stänga sina dörrar för det här, och vi har fått lösa det på annat sätt. Ni har gjort ett fantastiskt arbete, och det kommer vi till att ha stor nytta av framöver. Vi kommer säkerligen också att förundras en dag över hur stora förändringar som faktiskt gick att göra under den här tiden. Nu har ni en julledighet och lite andrum inom räckhåll inför julledigheten. Och så kommer vi och säger att vi behöver ha ytterligare ett fokus. Jag förstår att det kan te sig lite provocerande. Men det fokuset vi vill prata om nu, det handlar om yrkeshögskolans syfte. Utbildningsformens ledstång att hålla sig i. Och det är det som är format i lagens första paragraf. Att utbildningarna inom yrkeshögskolan ska svara mot arbetslivets behov. Jag har hört flera gånger, och vi är många som har hört det här uttrycket, att bara pandemin är över så det kan bli som vanligt igen. En sak är säker. Det blir aldrig som vanligt igen. Det som kommer när någonting lugnar ner sig, så är det ett helt nytt landskap som vi kommer att möta. Och nu om någon gång så är det viktigaste att vi fångar de signalerna som ganska omgående måste påverka utbildningarnas innehåll. Och det är två skäl till detta. Det ena är att de studerande måste ges möjlighet att förberedas och rustas för det nya landskapet som de kommer ut i. Och det andra, det är arbetslivets möjlighet och nödvändighet att få rätt kompetens att navigera i det nya landskapet. Det vi pratar om nu är egentligen inte utbildning, utan det vi pratar om nu, det är tillväxt. Jag vet att, och alldeles säker på att, en stor andel av arbetslivet, oavsett om det är näringslivet eller offentliga organisationer, kämpar dagligen med sin resultaträkning, med intäkter, med kostnader, för att överhuvudtaget överleva i vissa branscher. Det kan se väldigt olika ut, men jag vet att detta sker. Under tiden man gör detta så ska man också jobba med att omstrukturera sin verksamhet. Korrigera affärs- och verksamhetsplaner för nya former. Att vara med på den resan, det har alltid varit yrkeshögskolans särprägel. Att ligga i fas med den förändringstakt som sker ständigt i arbetslivet med ökade krav och ökade krav på kompetens. Normalt sett så räcker det att göra detta vartannat, vart tredje år
i samband med att man genomlyses via en ny ansökan om en utbildning till yrkeshögskolan. Och däremellan så sker lite mer av finjusteringar av kursplaner. Jag är ganska säker på att nu räcker inte det. Kurvan avseende kompetenskraven i arbetslivet, den går brantare och det går fort. Och de studerande som redan idag finns inne i era utbildningsomgång, de som började nu i höstas, till och med de som kanske ska gå ut och ta sin examen till våren, de måste till största del också rustas i synnerhet i de branscherna som påverkas mest. Och arbetslivet måste snabbt få och ha den utvecklade kompetensen för att klara sina utmaningar efter i det nya landskapet. Både avseende att springa i fatt det man har förlorat och i den säkert knivskarpa konkurrensen som också kommer att finnas. Just nu händer detta. Jag vet att idag så finns det YH-utbildade automationsingenjörer som sitter i sina hem och PLC-programmerar och driftsätter produktionslinor i São Paulo, andra sidan världen. Inte bara för att det är pandemi, utan därför att detta har visat sig vara otroligt kostnadseffektivt. Jag vet idag YH-utbildade upphandlare som jobbar med helt nya metoder och verktyg för den offentliga upphandlingen. Inte bara för att det är pandemi, utan därför att det också visar sig vara effektivare. Jag vet idag utbildade socialpedagoger inom yrkeshögskolan som idag jobbar med olika typer av behandlingar över digitala forum. Inte bara för att det är pandemi, utan för att det har visat sig kunna leverera mer vård för insatserna. Allt detta sker nu, just nu medan vi pratar. Den här bilden har vi från enheten på kvalitetsgranskning ofta talat med er utbildningsanordnare om vid våra olika granskningar. Vi delar upp syftet och arbetet med en yrkeshögskoleutbildning i tre former av kvalitet. Vi kallar dem för processkvalitet, vi kallar det för resultatkvalitet och effektkvalitet. De tre benen måste en utbildning stå på för att både fylla sitt ändamål och ha sitt existensberättigande. Vi vet att ni har nödgats och med goda skäl fått jobba väldigt mycket med processkvaliteten. Det som rör att följa upp det som sker i utbildningen med kursutvärderingar, med lärarutvärderingar, med avstämningar mot kursmålen. Hur de enskilda uppföljningar med studerande fungerar i den dagliga och operativa verksamheten i utbildningarna. Där läggs ett stort arbete. Vi, och det är också väldigt viktigt för att veta att utbildningen drivs på ett bra sätt. Vi har också försökt att flytta fokus till resultatkvalitet. Det som rör genomströmningen av utbildningen. Hur många söker till utbildningen? Hur många klarar utbildningen? Hur många stannar kvar i utbildningen? Hur många tar examen? Vad händer med de studerande efter utbildningen? Och det tredje kvalitetsbegreppet kallar vi för effektkvalitet. Det som är
pudelns kärna i yrkeshögskolan. Vad får den kompetensen för effekt i det mottagande arbetslivet? Om vi bara tittar lite på vad som nu sker och er dagliga verksamhet, så är det ju troligtvis så här att ni måste och ska fortfarande, med de stora förändringar som ni gör operativt i utbildningarna, måste ha ett fokus på processkvalitet. När ni gör om dem till distans, när ni sliter med samverkan med LIA. Resultatkvaliteten, där kommer troligtvis det framöver till att visa sig att ni kommer att ha fler sökande till era utbildningar. Troligtvis beroende på att av olika omställningskaraktärer så är det fler människor som idag söker sig till utbildning. Vi kommer också till att stå för utmaningen att om mer av utbildningen går över på distans, så kommer fenomenet med avhopp också att behålla de studerande. För att därigenom också få ut så många som möjligt i examen. Ni kommer också troligtvis att konstatera vid den 6 månaders uppföljningen som ni ska göra nu snart för de som slutade i våras. Att den siffran kanske sjunker, inte bara några procent, utan kanske 10, 15, 20%. Där måste man veta varför. Och inte bara med en hänvisning till pandemin. Det vi önskar nu också, det är att inte tappa fokus på det tredje benet, effektkvalitet, som vi vet rör oss med en, som vi sa, med en enorm hastighet. Där målsättningen måste vara hur kompetensförsörjer vi nu det nya landskapet med rätt kompetens. Ett rent konkret råd till er i den här situationen. För att inte detta ska bli övermäktigt, så tänker jag så här. Många av er har säkert ett inplanerat ledningsgruppsmöte här i december eller i januari, där ni summerar upp kring årsskiftet. Avisera till ledningsgruppen att ni vill lyfta de här frågorna med arbetslivsrepresentanterna. Sätt en punkt på dagordningen där ni diskuterar deras planhalva. Vad händer och vilken relevant påverkan får vi i utbildningarna nu? Det mest konkreta exemplet på detta är ju hur påverkar den här direkta digitaliseringen de flesta yrkesroller. Vad är det i utbildningarna som kan ändras, behöver ändras för att anpassa innehållet mot den explosionsartade digitaliseringen som sker? För att utforma, omforma, inte bara kursplanerna utan kanske också utbildningsplanens övergripande mål. På vad som ska uppnås i kunskaper, färdigheter och kompetenser. För ju mer vi vet om detta och ju tidigare vi vet om detta, ju mer kan vi kommunicera både till omvärlden och i den här triangeln. Vars enda syfte är att utbildningarna ska genomföras med en hög kvalitet och svara mot arbetslivets behov. Jag ska nu med glädje släppa in Lotta Boman, VD för Sigtunahöjden, som kanske mer än någon annan i det här läget representerar ett arbetsliv som står i stormens öga och representerar då besöksbranschen. Att få en inblick i den världen, att få en inblick i deras vardag, tror jag är otroligt viktigt för oss i den navelsträngen vi måste ha med arbetslivet.
Lotta är dessutom också då ordförande i ledningsgruppen för Hotel Management i Stockholm. Hon återkommer säkert till detta. Se hennes föredrag som ett exempel på inte bara den enskilda branschen, utan hur de erfarenheterna på ett eller annat sätt kommer att påverka alla de branscher som representeras i den här samlingen som lyssnar på detta. Jag tackar så hemskt mycket för detta och lämnar då över till Lotta. Tack så mycket, jättespännande Erland. Det har redan kommit en fråga som jag kan förbereda dig på så här sen. Det är att man vill gärna ha det här som du sa, de här tipsen och råden i text. Så att vi får väl återkomma kring det, men det kan vi säkert ordna på ett eller annat sätt. Men precis som Erland sa då, så fortsätter vi med på det här temat. Och jag hälsar välkommen då till webbinariet här. Lotta Boman som sagt, som är vd och ägare till Sigtunahöjden Hotell och Konferens. Och det ska bli jättespännande att höra din syn och din vinkel på det här området. Så jag lämnar över ljud och bild till dig. Tack så jättemycket. Jag hoppas att jag hörs och syns nu ordentligt. Jag är väldigt glad att jag har fått den här inbjudan och möjligheten att berätta lite just om hur vi ser på framtiden, ska ingjuta lite hopp, men samtidigt också berätta om läget just nu. Jag ska dela en presentation med er här. Jag jobbar och arbetar och äger Sigtunahöjden ute i Sigtuna. Det är en mötesanläggning som ligger, som ni ser, väldigt vackert i Sveriges hetaste område, i en kommun som även är värd för Arlanda flygplats. Men läget som i februari såg väldigt fantastiskt ut egentligen för vår bransch i en kommun då med över 1 miljon gästnätter och över 20 hotell och mötesanläggningar förändrades ju väldigt snabbt och väldigt drastiskt i mars. Och det vet ju alla ni som är med och lyssnar idag vilket knepigt år det här har varit. Och då spelar det egentligen ingen roll hur fantastiskt läge man har eller hur duktig eller hur mycket man har arbetat med de här sakerna tidigare. Det är helt plötsligt någonting annat som blir viktigt. Jag tänker stanna upp lite först och berätta om branschens situation. Ni hör och läser säkert väldigt mycket om vad som händer. Och väldigt mycket är ju stora utmaningar som vi befinner oss just nu i. Vi har restriktioner och vi har rekommendationer och vi har regeringen och vi har en folkhälsomyndighet som uppmanar oss att följa en mängd olika uppmaningar som såklart får konsekvenser för den bransch jag verkar i. Vi är däremot öppna. Dörren är fortsatt öppen, men det är klart med den kunskap vi har skaffat oss under det här året så känner ju jag spontant att vi är en väldigt trygg plats att vistas på. Kanske väldigt mycket tryggare än många andra platser man vistas på i dessa tider då. Utmaningen blir ju också att vi vill ju såklart behålla den här positionen som jag inledningsvis berättat om. Vi är väldigt duktiga på det vi gör och vi ligger väldigt långt framme i våra respektiva verksamheter. Det är en stor konkurrens i våran bransch. Och just därför så blir vi extra bra på det vi gör. För vi mäts hela tiden. Vi är också den bransch som är mest reglerad. Då kan jag luta mig lite mot de här senaste restriktionerna kring alkoholutskänkning till exempel som ni säkert har talat om. Men det här är ju någonting vi lever med varje dag året runt oavsett pandemi. Vi vill såklart fortsätta behålla attraktionskraften som arbetsgivare. Vi vill vara en duktiga och med mycket kunskap också. Där vi har, som jag berättade,
jobbat med väldigt många saker där vi certifierar oss, till exempel inom hållbarhetsområdet som vi har gjort här på Sigtuna höjden. Vi vann också ett väldigt fint pris häromdagen om årets hållbarhetsinitiativ inom svenska mötenanläggningarna i Sverige. Och det är också någonting som ger oss råg i ryggen. Vi är någonting på spåren. Frustrationen dock, som ger utlopp för de här utmaningarna just nu, det handlar ju om att inte ha koll på framtiden riktigt. Vi väntar väl alla just nu på det här vaccinet. Vad är det för förutsättningar som kommer att gälla framåt? Ingen aning, kan man sänka sig. Men det är också väldigt mycket upp till andra som fattar beslut som påverkar oss och våra verksamheter just nu. Det är väldigt osäkra finansieringsmodeller, regeringsbeslut och andra från Folkhälsomyndighet med flera som påverkar oss. Och det, särskilt de sista veckorna, har varit en extrem utmaning. Man kopplar inte riktigt ihop de nya rekommendationerna till det som kommer framåt för oss när det gäller eventuella stöd eller vad vi kan förlita oss på. Och jag som egen ägare är väldigt tacksam nu att jag har en erfarenhet på mer än 20-30 år som också gör att jag är ganska trygg i det här med kris och hantering av det. Men det gäller ju såklart att man har sparat i ladorna, och det är någonting som vi lever utifrån, att drabbas av olycka, kris, risk, brand, vad det nu kan vara, varje dag, oavsett pandemi. Så nu har vi dessutom lagt pandemi till våran krishantering, naturligtvis. Det finns ju dock också, mitt i det här, så är man ju inte entreprenör för inte, utan det finns ju en stor hoppfullhet nu. Vi är otroligt mycket bättre rustade än vad vi var i våras, just för att hantera den här typen av ny verklighet som vi befinner oss i. Vi har övat, vi har uppdaterat våra rutiner, vi har jobbat med, förutom att hålla avstånd och glesa ut, för att det är klart, våran verksamhet går inte att klicka hem på nätet. Du kan inte beställa hem en konferens till köket, förutom att sitta så här som vi gör nu. Men om du ska träffa dina kollegor, om du vill utbyta tankar och idéer och komma vidare framåt, så tror jag fortfarande på det mänskliga mötet. En restaurangupplevelse går inte heller riktigt att klicka hem, eller ett hotellrum. Den måste upplevas här och nu. Jag tror också att vi som driver mindre anläggningar och kanske får liten upprättelse också jämfört med stora hotellkedjor till exempel, där vi som mindre privata ägare kanske ser en längre hållbarhet för våra verksamheter. Vi kan inte leva på pengar som ska spruta in i framtiden utan att veta om att vi har någonting redan. Vi bryr oss om vår personal. Vi vill vara en trygg arbetsplats med ekonomisk hållbarhet även i framtiden. Vi kommer ha stort behov av utbildad personal när det här vänder. Många naturligtvis har lämnat oss på grund av hur det ser ut just nu. Men däremot kommer det ju även finnas en stor efterfrågan när vi har tagit oss igenom det här. Och i en kommun som jag verkar i, med, som jag nämnde, 1 miljon gästnätter, det är klart att vi kommer att komma tillbaka och att vi kommer behöva personal. Och varför inte fler utbildningar som kanske just hotellmanagement? Hur påverkas då branschen utav det som händer just nu? Och det är ju någonting som vi pratar väldigt mycket om. Det vet ju inte minst ni som jobbar inom skolvärlden, hur vi har fått ställa om till det digitala. Och det är ju klart att driver man en mötesanläggning, så är det ju digitala möten som är det som finns just nu, såklart. Men även framåt kommer det vara en stor del av mötena kommer vara digitaliserade. Man kanske är på plats några stycken, men man har också några med på länk. Jag tror också att det här med kravet på att göra proffsiga digitaliserade möten, att man kommunicerar också på flera språk och man anpassar situationen utifrån vad det är för typ av möte man har. Och det blir också jätteviktigt det här med hur man för sig i rutan, om ni förstår vad jag menar. Det är vi väl alla ganska ensa om, att det kan vara ganska nervöst att sitta så här. Och man hoppas att man ska bli
tekniker samtidigt som man ska hitta det här, vad var det egentligen jag skulle säga. Så att det blir ju också det här med att man behöver ju fokusera på sitt kroppsspråk och sin mötesetik generellt. Hur beter vi oss framför skärmen? Också sånt som jag tror att de studerande just nu går igenom och lär sig med automatik med tanke på hur förändrad deras utbildningssituation har blivit. Krishantering kommer också vara någonting som branschen kommer att påverkas av. Tidigare kanske det har varit ett nödvändigt ont. Man har haft med i en krisplan naturligtvis. Man vet att den typ av verksamhet som jag driver, vi kan drabbas av, ja, Gud förbjuder, men ni vet, matförgiftningar, det kan bli vattenskador, vi kan få, det kan hända saker på våra byggnader. Och inte minst kan vi även drabbas av brand eftersom vi är utsatta för, ja, mycket, mycket hot i den dagliga verksamheten. Och där tror jag också att många av de yngre ledarna idag i våran bransch har haft ett tufft år. För att krishantering, det vet ju säkert ni också, att det här året har gett oss en erfarenhet som vi kommer bära med oss resten av livet. Och det är ju de kriserna i livet som faktiskt tar en framåt. När allt fungerar som vanligt, då kan det bli ganska passivt. Men kriserna ger oss kunskap för framtiden. Och just krishantering tror jag kommer bli otroligt viktigt för ledare att hantera framåt. Agilt ledarskap låter ju snyggt och fint såklart. Det är väl det som vi brukar kalla snabbfotat, framåtlutat kanske. Vi brukar vara väldigt snabba och framåtlutade i den här branschen. När man hanterar människor, och säkert som ni också träffar många studerande, då måste man anpassa sig. Det man kanske hade planerat för dagen, det är inte det som man slutar med den dagen, utan går hem med någonting helt annat. Det ställer ju också krav på organisationer och det ställer krav på framtida ledarskap att man vågar och kan ställa om och ändra och att man inte sitter så fast i de beslut som kanske ligger. Man måste eliminera de hinder och man måste se till att nya beslut kan implementeras väldigt snabbt. Och där tror jag också man ska se över i framtiden. Vad är det för typ av ledarskap man söker? Vad är det för typ av chef man själv vill vara? Och vad är det för typ av chef man söker sig till? Det kommer att påverka ägarnas beslut i en verksamhet såklart. Det kommer att påverka styrelsebeslut. Och där är det också så att ibland är jag tacksam, eller ibland, jag är ju extremt tacksam att jag driver min egen verksamhet och inte behöver sitta och vänta ut ett styrelsebeslut eller ett ägarbeslut. För det har jag redan bestämt. Och det gör ju också att vi blir extremt snabbfotade och kan förändra oss utifrån den verklighet som råder just nu. Det kan man ju till exempel jämföra med ingenting, inga värderingar i övrigt, men vi är ju väldigt beroende just nu av de olika verken, skatteverk, tillväxtverk, som sitter nu och beslutar och hanterar våra ansökningar om diverse stödpengar. Och där kan man ju kanske ha lite att önska i det här agila ledarskapet. Allt det här som jag har nämnt med digitaliseringen som förändrar vår verksamhet och som kommer att ha långtgående förändringar i framtiden. Den krishantering vi hanterar just nu och den kommer att fortsätta behöva hanteras, för vem vet när nästa pandemi kommer. Det agila ledarskapet generellt som sätts på prov nu när vi har så mycket beslut som ska fattas och vi är beroende av väldigt mycket mod och förändringsvilja. Det kommer ju i sin tur att leda till de här nya kompetenserna som jag tror många av de studerande får med sig av bara farten just nu. Och därför är det också väldigt viktigt att stanna upp och tänka till på att det händer just nu. Vad lär jag mig? Och vad har jag lärt mig? Hur många kommer ihåg egentligen? Helt annan sak. Hur många kommer ihåg att vi bunkrade toapapper där borta i april? Det är ju sånt som vi har glömt nu. Men det är ju väldigt viktigt att ibland våga titta bakåt också för att se vad som kommer framåt. Hur får vi då genomslag för de förändringar som krävs i utbildningen?
där tror ju jag sitter ju med i den här i ledningsgruppen i hotellmanagement på Franz Schartau i Stockholm. Och där har ju vi, precis som jag nu berättade, varit väldigt snabbfotade och ändrat om. Och skickar också en eloge till den ledning på utbildningen som har anpassat sig till de här nya förutsättningarna så extremt fort. För det var ju ingenting som man var beredd på egentligen. Och jag tror också att en ledningsgrupp på en utbildning idag kan ju också användas och finnas till för utbildningen. Det är nu i kris vi behövs kanske mer än någonsin. Vi kan hjälpa till, vi kan bidra, vi kan komma med erfarenhet och vi kan hjälpa till. Bland annat fick jag möjligheten att föreläsa om krishantering tidigt i våras, vilket var väldigt uppskattat. Och det var inte bara från min sida, utan jag tror från de studerande också. Har man en viss erfarenhet så ska man ju dela med sig av den. Och då är det viktigt att man har en trygg ledningsgrupp som har jobbat länge tillsammans. Så jag tror också att förutsättningen är hållbara samarbeten. Det är viktigt att man inte hoppar i och ur de här sammanhangen och inte får en kontinuitet. Det är just det som nu har hjälpt många studerande att få till exempel en LIA-plats. Det är tack vare långvariga samarbeten, tidigare elever som finns ute på arbetsplatser och vi själva som sitter i ledningsgruppen som verkligen gör det vi kan nu för att erbjuda platser för de studerande på olika sätt. Så att långsiktiga relationer tror jag trots allt är viktigt i de här snabba förändringarna som är runt omkring oss. Vi behöver någon slags kontinuitet och då är vi liksom redo för det som går att implementera. Och jag tror ju återigen att många nu har ju blivit av, som jag nämnde, blivit av i branschen med sina jobb. De kanske har hittat en ny karriär, men det finns också lika många som vill ändra karriär och så småningom ser att besöksnäringen kommer stå inför gigantiska behov av nya medarbetare. Så att jag tror också just för YH-utbildningen är det så himla viktigt det här med att man får en chans i livet att kunna byta bana också. Att ändra karriär när man har kommit en bit in i livet. Och det tror jag att vi kommer se stora förändringar i hur vi ser på rekrytering och möjligheter att ändra karriär i livet. Det är väl ungefär det jag hade tänkt att nämna här och berätta om utifrån min situation. Är det så att ni vill ta kontakt med mig eller ni vill ställa frågor som ni kommer på så småningom så är det jättevälkommet att ni kontaktar mig via min e-post eller LinkedIn-adress till exempel. Så att, tack för att jag fick chansen här idag och stort lycka till med ert viktiga arbete och ta hand om er framförallt och ha en väldigt härlig julhelg så småningom. Tack så mycket Lotta, jättespännande. Ska jag be att Erland kommer in i ljud och bild också så ska vi ta lite gärna frågor här och jag kan väl säga det till alla er som tittar på det här också att passa på att skriva frågor i den här Q&A-funktionen som finns nedan här så plockar jag upp dem och ställer dem till Lotta och Erland. Den första frågan går till Erland då. Du var inne på ett spår som verkar intressant, nämligen jag ställer frågan rakt på sak istället. Är det så eller upplever du att pandemin har ökat takten på förändringar som vi kanske skulle ha sett i alla fall vad gäller det här med branschomvandlingar och så vidare. Är det din erfarenhet? Jag tror så här. Jag tänker så. Jo, där är en rätt så stor variation i olika branscher hur den här situationen med pandemin påverkar. Tar vi till exempel livsmedelsbranschen så är livsmedelsbranschen ganska trygg och fungerar ganska väl från det perspektivet att nu är det fler människor som handlar i sina matvarubutiker istället för att äta dagens lunch, vilket gör att man
mer har koll på ursprung och så vidare nu. Å andra sidan så är ju den branschen som rör restaurang otroligt drabbad. Jag tror, rent generellt, så tror jag att det är takten. Takten ökar rejält. Och den ökar dramatiskt hos vissa, den ökar mindre och hos vissa. Men min poäng i föredraget var att det har hela tiden varit yrkeshögskolans signum och uppdrag att ligga nära den förändringstakten, oavsett om den går fort eller långsamt. Och det är den som vi måste fånga upp, för det är det som blir grunden. Det är det vi kommer inom några år att mätas på, hur vi lyckades med detta. Vi ska komma ihåg att den flexibiliteten vi har att kunna anpassa oss och forma yrkesrollerna, den ligger inbyggd i vårt system. Som nästan en av de få utbildningsformer som har detta. Tar vi de andra högre utbildningarna som högskola och universitet, så är detta en mycket, mycket långsammare process som mer sker stegvis. Likaså i gymnasieskolan. Så det är egentligen bara att ytterligare förstärka det som är yrkeshögskolans uppdrag. Och det är inte lätt. Jag säger inte att det är lätt. Men för att det inte är lätt är det inte samma sak som att man inte ska göra det. Det känns nästan lite, med tanke på det som er bransch är utsatt för, Lotta, så känns det nästan lite orättvist att ställa den frågan. Hade de här förändringarna ändå kommit? Men du lyfte ju några punkter där som kändes som att det här är ändå sånt som kanske ni hade behövt ta hänsyn till. Du sa att digitalisering, kanske fokusera mer på krishantering, jobba mer agilt. Finns det någonting i det här som har gjort att vissa saker som ni kanske skulle ha behövt lyfta upp lite gärna starkare, att de nu har blivit nödvändighet eller tydligare? Ja, absolut. Och det är ju bland annat det här med digitala möten. Alltså, vi är ju en mötesanläggning i första hand. Det är ju 80-90% av den verksamhet jag bedriver genereras av möten och konferenser. Och det märkte vi ju redan för mer än ett år sedan, såklart. Det har ju pågått också. Är det verkligen hållbart att resa runt och träffas på de här sätten? Alltså när man kan träffas framför en skärm och så vidare. Mm. Och det är ju klart att väldigt mycket möten kommer ju fortsätta att hållas framför skärmen. Hur många vill åka tillbaka till jobbet som kanske har jobbat hemma i ett år? Vilken typ av möte? Jag tror det kommer vi se jättestora förändringar. Men man kommer bli väldigt selektiv när man då väl ska ha ett möte. Då krävs kvalitet, professionalism, support inte minst. För man måste komma till en mötesplats som arrangerar möten som kan arrangera ett digitalt möte, såklart. Och där är ju våran utmaning att kunna leverera. Och där känner jag en väldigt stor förhoppning att de studerande som nu har arbetat på det här viset, de kommer ha det i sig på ett helt annat sätt än vad vi kanske som har jobbat i branschen nu några år. En fråga kom nu precis här som är verkligen kopplad till det här området. Därför att nu är det ju en kommande utlysning här, och bland de övriga prioriterade områdena som finns där så nämns ju bland annat resor och event. Så då är den frågan får gå till dig, Lotta. Ser du redan nu några specifika områden just inom resor och event där det behövs kompetensutveckling så att man kan liksom sikta framåt för de som ska skriva nu ansökningar i de kommande utlysningarna? Ja, du, menar du för utbildningen nu eller menar du för oss som verksamhet? Ja, alltså frågan är ju utifrån er som verksamhet. Ja. Frågan är väl ställd så här. Om vi nu ska prioritera resor och event, att det är ett prioriterat område man vill söka inom det, så för att verkligen ta fasta på det som ni har pratat om, alltså vad är de kommande behoven? Alltså, jag har några tankar där, och jag tror framförallt är ju, man kan säga hållbarhet, som det kan man ju vara trött på som ord. Men det är ju väldigt många organisationer som håller på att implementera det på något sätt. Hur jobbar man med hållbarhet ut i sin hela organisation? Och där vet ju jag
att vi har kunnat hjälpa otroligt många möten och konferenser genom att delge våran resa och det vi gör inom hållbarhetsområdet. Och hur man kopplar en verksamhet till globala målen till exempel. Det har ju vi gjort och det delar ju vi väldigt gärna med våra kunder. Då har ju jag skapat, eller vi på den här anläggningen, skapat ett intresse för att komma just till oss. Och jag tror att har man erfarenhet av krishantering, har man erfarenhet av annan kompetens som är eftertraktansvärd, så tror jag hellre att man planerar och lägger ett möte på en sån plats i framtiden än vad man kanske har tänkt innan. Där vi också som leverantör av möten kommer att få påverka innehållet på mötena i framtiden. Mm. Jag ser också, ja, Allan, förlåt. Mm. Jag vill bara komplettera att, ja, du använde ordet utlysning och jag tror du menade att inför de nya ansökningsomgångarna eller omgången som kommer till att ske här. Just det. Så tror ju jag, vi, att det är väldigt angeläget att tänka så här, att här sitter nog ingen med den här hastigheten som sker, med den här hur olika branscher drabbas, så är det ingen annan som sitter på denna sanningen om vad som kanske behöver prioriteras eller vilket som är mest nödvändigt. Utan den sanningen måste vi liksom lyssna inåt i organisationerna, ytterst till att försöka samla denna kunskapen i och kring de ledningsgrupper som finns inom yrkeshögskolan. Vilka tankar finns där? Vilka strategier föds från deras verksamheter in i utbildningen? Och som jag sa, ju mer vi vet där, ju mer kan vi också kommunicera i det som också är tanken med ett ansökningsförfarande, hur vi ser på framtiden. Och det var det som var min poäng, börja den diskussionen nu. Även om inte svaren kommer till att komma fram direkt. Mm. Ja, det är bra att du rättar mig när jag säger saker som kan förvirra för de som tittar. Så det vi är inne på nu är också där det finns flera frågor. Om vi tar ungefär samma fråga fast just när det gäller ledningsgruppen. Upplever ni att den här situationen och pandemin har skapat någon form av tryck på att öka samarbetet, alltså inom ledningsgruppen, på ett sätt som ändå liksom skulle vara eftersträvansvärt och nödvändigt? Om jag börjar med att ställa frågan till dig, Erland. Jag tror att som utbildningsanordnare så har man med säkert goda motiv och skäl fått ägna sig väldigt mycket åt sig det som vi i vår triangel kallar för processkvalitet. Att överhuvudtaget få den operativa verksamheten att flyta. Till detta så tror jag också att man upplever att man inte riktigt vill störa det väldigt utsatta arbetslivet som man också upplever. Man hittar nya former här, man har digitala möten för att undvika de fysiska mötena. Med lite grann av de tillkortakommanden som Lotta var inne på här, att när man liksom ska forma nya idéer och de delarna som är svåra att få med sig där. Jag tror att det kommer att vara nödvändigt, men vi har inte heller riktigt svaren på hur detta, om detta ändå hade skett. Men det måste ske med en ökad kvalitet för att det här, det som är det viktigaste, är inte hur i sig den här diskussionen sker, utan det viktigaste är att den sker. Det kommer till att vara en utveckling på det. Så att min poäng och mitt budskap var, fundera kring den här frågan, lyften. För fördelen är att ju mer ni kan lyfta i frågan om effektkvalitet, ju mer är ni på Lottas och hennes kollegors planhalva. Det är där vi vill att de ska tänka. Mm. Inte bara om digitala upplägget i undervisningen är bra eller dåligt. Utan det är att liksom flytta det fokuset till där troligtvis de framtida svaren finns. Mm. Vad tror du om det här, Lotta, just att man i samarbetet i ledningsgruppen kanske kan hitta,
hitta andra lösningar och liksom en, ja, till och med på de utmaningar som ni ser. Hur ser du på fortsättning? Nej, men jag ser egentligen det som möjligheter också, att det har ju blivit kanske lite mer demokratiskt på ett sätt, för det är lättare att delta på vissa saker och fler kan ju vara med och delta via en skärm. Man kanske inte alltid är fysiskt nära. Det är ju också en möjlighet för olika ledningsgrupper att bredda sin intagning till en ledningsgrupp, att man behöver kanske inte vara fysiskt på plats alltid. Och därmed, som jag nämnde, den här krisföreläsningen som jag hade också online i våras, att man kan hjälpa till lite lättare. Det behöver inte ta en dag eller en halv dag för att avsätta tid. För det kan man ju tänka sig när man sitter i en ledningsgrupp, när man har en pandemi och hantera själv på sin arbetsplats, att oj, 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 hur ska jag hinna med mitt uppdrag nu? Mm. Men det kanske istället har blivit lättare på det sättet, att man hinner sticka emellan och bidra med tankar och idéer och vara tillgänglig. Kanske ännu bättre än i vanliga fall. Mm. Japp, Erland. Och då skulle jag vilja säga, då är det två saker som är viktiga i det läget som Lotta beskriver här. Den ena är att man måste hantera det verktyget kring videomöten, kring den digitala plattformen på ett bra strukturerat sätt, så att det både liksom tidsmässigt blir effektivt. Den andra frågan är att man måste bereda de här så att frågorna som diskuteras när vi har fått ledningsgruppsledamöterna på plats där också blir ett tydligt innehåll, what's in it for me. Att agendan också bjuder in till det deltagande. Så att skicka ut ett videomöte med, säga, en traditionell agenda kanske också behöver förändras på att hur disponerar vi nu den här tiden? Hur gör vi för att få fram det som vi vill ha? Mm. Jag ska förbereda er båda nu på att om en liten stund, när vi börjar dra oss mot slutet, så kommer ni få en sån här fråga. Kan ni ge era tre bästa råd som man kan använda när man ska ha sitt nästa ledningsgruppsmöte? Men ni behöver inte svara på den nu, men jag tänkte att jag ska liksom inte attackera er med den frågan, så ni måste svara. Men om ni så här mentalt förbereder er på den, så kommer ni få en sån här tre bästa råd. Men bilden som jag får av det som ni beskriver nu, det är lite av att den här pandemin har gjort att både utbildningsanordnarna och branschföreträdarna har fått akuta problem i sina processer att lösa på var deras sida. De har fokuserat på att lösa det på var sitt håll. Men man kanske inte fullt ut har provat att, men om vi nu pratar ihop oss, kanske vi hittar helt nya lösningar på det här som vi inte har tänkt på innan. Alltså att samverkan i ledningsgruppen har inte använts för att lösa de kriser man har, kanske som du säger, Erland, i processdelen. Är det den upplevelsen ni har haft, Lotta? Ja, men det låter som att du är någonting på spåren där, och det tror jag är någonting där man kan gynna varandra och lära av varandra också nu. Vad har man lärt sig på de olika sidorna, så att säga, och hur kan vi samordna det? Och jag är ju snarare väldigt nyfiken nu på de studerandes kunskap i just att leda och jobba digitalt och leda möten på det sättet. Det kommer ju bli en tillgång i framtiden hos den här typen av anläggningar. Att man får trygga medarbetare så småningom som hanterar det här. Att det är som en hygienfaktor och inte blir ett stresspåslag, till exempel. Men sen är det ju fortfarande att man ska fortfarande ha respekt för själva hantverket också, som en yrkesutbildning är. Och den kan man ju aldrig digitalisera, utan den måste man ju få uppleva på plats utav människor som är duktiga i sina yrken och så vidare. Mm. Innan jag släpper in Erland så du kan svara på samma fråga, ska jag säga att det dyker upp några frågor i chatten som är väldigt, väldigt bra och väldigt handfasta, som handlar om LIA. Men det jag ser är att de frågorna som ställs där, de besvarades i ett tidigare webbinarium som vi gjorde just om LIA, där det också fanns fler personer från myndigheten närvarande. Och
från den enheten som kan besvara dem. Så att jag rekommenderar just de här som, för alla er som är intresserade av väldigt handfasta tips och också hur myndigheten kommer att tolka olika LIA-lösningar, så finns de frågorna med i både LIA-webbinariet och det webbinariet som handlar om att hantera en orolig tid som vi gjorde här för någon vecka sedan. Men om jag ställer samma fråga till dig, vad rör det här? Jag ställer så här till dig, Erland, det som tiden går. Just det här med ledningsgruppen då. Vi vet ju alla att en ledningsgrupp och samarbetet i en ledningsgrupp kan ju uppstå på olika sätt och basera sig på liksom olika utgångspunkter beroende på om man har byggt utbildningen från början. Men generellt, hur ser du att man kan stärka samhörigheten i en ledningsgrupp mellan branschföreträdarna och anordnarna? Det som vi i samband med kvalitetsgranskningar upplever väldigt framgångsrikt att tala med ledningsgruppen om och kring, det är de här tre kvalitetsbegreppen. För att om man pratar om de här effektkvalitet, resultatkvalitet och processkvalitet, då får man också en väldigt tydlig bild av vilka roller man har i ledningsgruppen. Var ens kompetenser ska tillföras för att få balans i de här tre benen. Och en tydligare rollfördelning och en tydligare också då bild för säga, nyttan, outcome för arbetslivet som den här webbinariet ytterst handlar om. Inte bara att genomföra utbildning eller att de studerande ska få jobb, utan att detta är en avgörande katalysator för arbetslivets utmaningar som kanske blir ännu mer påtagliga nu. Mm. Så mitt konkreta tips, lägg denna triangel som vi kan skicka ut till er och säga, hur tolkar vi detta i vår ledningsgrupp? Vad är det vi behöver veta? Och jag tänker lite grann så här också, för att jag är väl medveten om, och det vet ni allihopa också om, att Myndigheten för yrkeshögskolan har ju fått nya uppdrag, nya områden att hantera. Vissa av dem tangerar ju någonting mer åt så här, arbetsmarknadspolitik och sysselsättningspolitik. Och de måste vi också hantera. Men fortfarande så är det här mättalet som vi måste söka oss till som är utöver så här, sysselsättning. Vilken effekt vill vi att de här kompetenserna ska få i arbetslivet? Och följdfrågan på detta, vet vi att detta sker? Mm. Då är vi inne på ett kvalitetsledning och systematiskt kvalitetsarbete. Det är ganska bra med såna här webbinarier. Därför att jag tänkte gå över nu så vi avslutar med de här tre bästa tipsen. Men innan jag släpper in er så har vi faktiskt fått tre bästa tipsen från en av deltagarna. Jag tänkte ta dem. Som, ja, bra. Hon inte kan ta det själv, men det är Anneli Engvall från Medlearn som vill dela med sig av de tre bästa råden här inför. Det är 1. Skicka en förberedande dagordning med beslut. Diskussionsfrågor med kallelsen. 2. Håll kortare möten oftare. Och 3. Håll ledningsgruppen uppdaterad med webbinarium MIH. Så det är de tre bästa tipsen från en av dem som är med som deltagare här. Om vi ska ta från Lotta då, vilka är dina tre bästa tips här som till utbildningsledare, för det är framförallt de som tittar. Ja, nej men... Vad ska vi ta upp? Jag tycker att det där var jättebra sammanfattat, men jag tycker att vi ska dela med oss, alla vi som sitter i ledningsgrupper runt om ska dela med oss av best practice. Vad är det bästa vi har lärt oss det här året som vi vill delge? Och likadant från skolan då, eller respektive utbildnings... vad heter det? Anläggning. Mm. Best practice. Och sen kan man välja ut det bästa och så jobbar man lite kring det. Men sen vill jag även slänga med att det man saknar, vad har man inte fått med sig som man trodde det här året? För det är precis lika viktigt. Nu vet inte jag om det här blev 3, men best practice från båda håll, det man verkligen saknar som man inte har upplevt. Men totalt handlar det om samarbete och så det får bli mina 3. Mm. Erland. 1. Vänta inte.
ut med en kallelse till nästa ledningsgruppsmöte. Sätt upp frågan på agendan. 2. Ta det konkreta exemplet. Hur påverkar digitaliseringen det som vi idag vet? 3. Lägg process, de tre kvalitetsområdena. Diskutera kring den. Lägg dessutom bredvid utbildningens övergripande mål. Vad påverkas i dem? Och låt det sen rinna ner i utbildningen och låt utbildningsanordnarna leda det arbetet. Mm. Tack. Tack så mycket. Jag kan säga på en gång att Anneli Engvall, det jag ska säga att i chatten här till oss så fick du beröm för att det var väldigt bra tips tyckte man. Så jag skickar det vidare till dig också så att, eftersom du inte kunde se det. Jag får tacka er Lotta och Erland för att ni tog er tid att vara med i det här webbinariet. Och sen fick jag nu direkt berätta om tipsen från Anneli igen. Så då gör jag det som det kommer som fråga. De tre bästa tipsen från Anneli Engvall i Medlearn. 1. Skicka förberedande dagordning med beslut och diskussionsfrågor med kallelsen. 2. Håll kortare möten fast oftare. Och 3. Håll ledningsgruppen uppdaterad med att de här webbinarierna också finns. Så det var de tre tipsen som hon skickade. Och nu tackar jag igen då er, Lotta och Erland. Jag vill också göra ett litet slå för möjligheten till eftersnack nu. Och vi lägger ut länken till det här Zoom-rummet som finns, som vi kan ha ett eftersnack i. Men det ni ska göra då, det är att ni kan inte klicka på den där direkt, utan kopiera den länken om ni inte har den i den här bekräftelsen ni fick, utan kopiera länken, gå ur det här mötet och sen kan ni klistra in den här länken i en webbläsare och då kommer ni att komma in där. Jag vet inte, Lotta och Erland, har ni tid att vara med lite i det här eftersnacksrummet också? Ja, men jag har sagt att jag kan vara med, men det innebär att jag också måste länka eller koppla i och ur mig. Ja, alla som ska vara med där får koppla i och ur sig. Så att vi kommer att starta det om några minuter. Det är ingen krav på att ni ska liksom hoppa in i det här direkt, utan vi får några minuter att andas, men sen startar vi det här. Jag gör mig som en teknisk analfabet, men vad var den här länken som vi ska kopiera då? I chatten, men jag gör så här, Erland, jag känner ju dig så jag skickar länken direkt. Så vet vi att du kommer in säkert också. Just det. Nu höll jag på att tappa bort mig. Jag ska slå ett slag för nästa vecka också. Vi kommer ju nu att öka på tempot här så att vi kommer att köra ett webbinarium i veckan. Och nästa vecka, på torsdag, alltså nästa vecka, så kommer vi ha ett webbinarium som handlar om urval och de särskilda utmaningarna med urvalsprocessen och antagningsprocessen nu när under de här webbinarierna. Men nu har ni i chatten den här länken till eftersnacket. Gå gärna dit. Lyssna gärna på våra podcast och så vidare. Och vi får tacka så jättemycket för att ni tog er tid att vara med vid det här webbinariet från Myndigheten för yrkeshögskolan. Och vi hoppas att vi ser er nästa torsdag igen. Tack så jättemycket.